Danielssons Danfo utvecklar gatumöbler och har mutat in en egen nisch där man är världsledande, nämligen offentliga sanitetslösningar, enklare uttryckt toaletter. Med kreativitet, design och teknisk och miljömässig höjd har man vidareutvecklat något som stadsarkitekter med flera gärna valt i 40 år. Huvudkontor och tillverkning ligger i Nora. Företaget omsätter 180 miljoner och har 115 anställda. Dotterbolag finns i Danmark, Norge, Storbritannien och Förenade Arabemiraten. Det är både hedrande och smickrande i två korta meningar. Har du något råd du skulle vilja dela med dig av till unga entreprenörer idag som står i startgroparna? Var arbetsam. Det är att arbeta hårt och inte börja med att ta ut höga löner, dyra bilar, fina kontor. Det finns ett gammalt ordspråk som säger det är inte på de stora inkomsterna utan på de små utgifterna man blir framgångsrik. Vad tror du att det betyder för svenskt näringsliv att det finns såna här utmärkelser? Jag tror att det betyder väldigt mycket. Jag tror att de här entreprenörerna, de vill ju i första hand inte ha ära och berömmelse utan de vill förverkliga sina idéer och sina drömmar. Men jag tror ändå längst där inne så finns det ändå en glädje när någon utifrån kommer och säger att vad bra du har gjort det, vad fint du har gjort det för Sverige och vi värdesätter det du har gjort. Så därför så tror jag att de här medaljerna är ett erkännande av att allt det slit som de har hållit på med och som de gör, det är någon annan som ser och värdesätter, och det tror jag man behöver få höra ibland.